Då har jag den här figuren och jag ska skriva ett uttryck för rektangelns omkrets. Och omkrets då, det är lika med summan av alla sidor. Så det är b plus 1,3b plus b plus 1,3b. Och det här är lika med 1, 2 och så sen 1,3, det blir då 3,3. Och plus den här då, det blir 4,6. 4,6b då. Så svar. Omkretsen är 4,6b.